Ja, välkomna. Idag så ska vi fortsätta med sin programmering. Vi ska ha mera loopar. Vi hade ju ett mycket loopar förra gången. Och vi ska komma in på mera val. För att de här, det vi kallar strukturprimitiver, som är det sätt man bygger upp programkoden, det är ju sekvens. Bara att man skriver saker efter varandra och så görs de i ordning. Val, till exempel med if. Och repetitionen som loopar. Och att skriva saker efter varandra så att de görs i ordning är inte så svårt. Så det tittar vi inte så mycket på. Mer än att säga att man får komma ihåg det där att saker faktiskt görs i ordning. Däremot val och repetition vill vi titta mer på. Och sen, om vi hinner nu så ska vi titta på arrayer som är en hel rad av likadana variabler. Vi såg ju förra gången att om man nu vill till exempel skriva ut 10 stjärnor, så rätt sätt att göra det var någonting i den här stilen. For, så länge som i är mindre än 10 och sen plus plus i på slutet. Och så putchar eller möjligen print. Alternativt så kan man ju faktiskt göra så här. Printf och sen 10 stycken skärm. Jag skulle väl säga så här att i det här fallet så är kanske det här ett minst lika bra sätt. Man ska inte hålla ihop våra chatt. Däremot, de här andra varianterna som vi såg med konstiga while-loopar och sånt, det är nog fel sätt att göra det. Våra C-programmerare som jag sa, ser det här, ser direkt att ja, 10 gånger gör det. Så det är det bästa sättet, det idiomatiska sättet. En annan sak som man kanske bör undvika, det är att loopa den här typen. Får i lika med roll så länge som i, låt oss säga 10, plus plus i. Och sen gör man någonting här, till exempel en printf. Låt oss säga att vi skriver ut 2 stjärnor. Och sen här så ändrar vi på loopvariabeln. Varför är det inte så bra att göra så där? Ja, det är ju det koden säger. Eller, ja, du menar att man gör ökningen där och där. Och problemet här är ju att alla som tittar på det här kollar på det där. Se att det står 10 och tänka att ja, det här körs 10 gånger. Det är ju bara det att det stämmer inte, för att här går man ju in och ändrar på värdet. Så att, men vi sen kör den här loopen, ja, om vi tittar på variabeln i. Från början får den värdet 0 i initialiseringen där. Sen kollar vi om den är mindre än 10. Vi skriver ut 2 stjärnor. Vi ökar i med 2, så att det blir värde 2. Och sen den här plus plus i-uppräkningen, eller vad man nu gör för förändring av variabeln. Det kan man säga att det ligger sist här. Så att då ökar det till 3. Och sen kommer vi tillbaka till början, kollar om det blir en 10. Ja, det är det. Skriver in 2 stjärnor. Ökar med 2 så att det blir 5. Gör uppräkningen på slutet, plus plus i, så att det blir 6. Tillbaka till början, kolla villkoret. Ja, det är fortfarande mindre än 10. Skriv 2 stjärnor. Öka med 2 så att det blir 8. Kör uppräkningen som man ska se som att den ligger sist och fast. Det skriver i början. Det blir 9. Ja, det är fortfarande mindre än 10, så vi skriver 2 stjärnor. Här ökar vi med 2 så att det blir 11.
Här ökar den 1 så att det blir 12. Och nu när vi kommer tillbaka till början, ja, då är ju 10 mindre än 10, så vi hoppar ut. Och det där kan ju vara lite besvärligt att resonera sig fram till. Och dessutom så sagt blir man lurad av att här ser det ju ut som att vi ska köra det 10 gånger. Men vi körde bara 1, 2, 3, 4 varv istället. Så det där är en konstruktion att man ändrar på loopvariabeln 2 gånger. Kan vara bra att undvika, inte spika. Däremot kan man göra en annan sak som kan se lite relaterat, nämligen att ha 2 olika variabler som styr upp. Som ibland kan vara användbart. Och jag ska ta ett exempel på det då. Så ska vi skriva ett litet program. Ni kommer ihåg gissa-spelet som vi såg igår. Det här att datorn gissar eller slumpar ett tal och sen får användaren gissa datorns svar hela tiden för stort eller för litet eller rätt. Nu ska vi göra det åt andra hållet. Att datorn frågar efter ett tal, låt oss säga mellan 1 och 100. Och användaren matar in ett. Låt oss säga 77. Och då gissar datorn, ja, kanske börjar med 50. Och då ska användaren svara för stort, för litet eller rätt. Och för att göra programmet lätt nu så L betyder för litet. Ja, då vet datorn att ja, nu måste ju talet ligga mellan 50 och 100. Så då gissar den på 75. Ja, det är fortfarande för litet, så användaren säger litet. Vad ska vi då gissa på? Ja, då tar vi mitt emellan, mellan 75 och 100. Det är 80... Vad blir det? 90... Nej, 87 någonting. Och ja, det är för stort. Så användaren säger för stort. Och sen, eftersom jag inte orkar skriva fler, så får datorn gissa 77. Och då är det ju rätt. Och då blir datorn glad och säger. Det programmet ska vi göra. Och vad har då det där med 2 stycken loopvariabler som styr en loop? Jo, vi har ju det här intervallet mellan 1 och 100. Och från början, ja, då vet datorn bara att talet ligger mellan min och max, mellan 1 och 100. Och sen när datorn gissar på 50 och användaren säger att ja, det var för lite, alltså talet är större. Ja, då vet datorn att det nya minsta som det kan vara, det är 51. Och sen när man gissar 75, ja, då är minsta stället 76. Och när man gissar 87 och det är för stort, ja, då är det så att max blir 86, om jag tänker. Så att vi har 2 stycken variabler, min och max, som vandrar inåt här. Och den här loopen, ja, den kan ju avslutas då när datorn gissar rätt. Eller när de här har passerat varandra, för då vet vi att då är de galet. Nu luras användarna. Så låt oss testa och skriva det här programmet. Jag skriver include stdio.h. I det andra programmet hade vi stdlib och time för att kunna slumpa framtal. Och behöver det i det här fallet? Nej, för vi ska ju inte slumpa något tal. Det är användaren som hittar på det. Så att jag börjar direkt med main-funktionen. Och så behöver jag lite variabler.
Jag behöver min som jag redan från början kan sätta till 1. Jag har max som jag redan från början kan sätta till 100. Och sen behöver jag variabeln gissning. Som man då hela tiden, eller datorn hela tiden räknar ut som mitten emellan min och max. Det här är det som kallas binärsökning. Ska man leta efter ett tal mellan 1 och 100, då börjar man titta på 50. Mindre eller större? Ja. Och sen dela med 2 hela tiden på intervallet. Så att så småningom så kommer man fram till detta. Jag behöver också en variabel för svaret. Jag har char svar. Och sen ska jag skriva ut säger rätt, som vi vet att det har blivit rätt. Så egentligen är det ju lite fusk att tala om för datorn vad svaret är. Om vi vänder på det här och tänker oss gissa spelet från igår, då är det ju som att datorn börjar med att tala om att rätt svar är 77. Och om jag då ska spela det spelet så skriver jag 77 direkt förstås. Så att egentligen skulle vi nog kunna skippa den inmatningen. Det känns lite fånigt. Eller? Så stryk den då. Så går det när man hittar på exempel när man står här framme. Stryk den då. Utan vi börjar direkt med att gissa. Och för att på något sätt att få stopp och säga så här, while. Min är mindre en eller lika med max. Det vill säga, så länge de här två gränserna som vandrar inom inte har passerat varandra. Jag tillåter att min är lika med max. Om jag har gafflat min här till exempel 77. Och både min och max är 77. Ja, då blir det lätt för datorn att gissa, för då vet vi att talet måste vara 77. Men när max har blivit mindre än, det är först då vi vet att nu är det något dumt på gången. Så det jag gör som dator här, det är att jag gör en gissning. Och vad sa vi för något? Gissning är lika med. Och hur hittar vi mitten? Hur hittar vi mitten mellan min och max? Mellan max och 2. Ja, min plus max delat på 2. Och om jag skriver på det här viset, min plus max delat med 2, så vad är det för fel på den raden? Ja, parentes är fattas. Där kommer ju min plus max genom 2. Men istället vill vi ha först min plus max och sen den summan delat med 2. Det kommer på fler dumma saker som gjort, så säg gärna till. Det finns säkert fel någonstans. Printf, procent D för att skriva ut talet. Ett frågetecken vill vi ha. Och sen ett blanktecken så att L:et kommer en liten bit längre bort. Och så måste jag ha själva talet, nämligen gissningen. Och sen ska vi läsa in svaret och vi använder, säger vi getchar här, den läser ju ett tecken. Och nästa steg kanske
är att börja titta på det där inlästa svaret. Är det L, S eller R? Men problemet här, som vi inte får glömma bort, det är ju att när man skriver in det här på datorn, om jag skriver L till exempel, om jag bara skriver L, klick, vad händer då? Lilla. Ja, okej då. Så, stora L. Nu tryckte jag stora L istället. Vad händer då? Ja, det skrivs ut ett L på skärmen, men sen händer inget. Varför händer inget mer? Ja, jag måste trycka på return. Standardinmatning är det som man säger radbuffrar. Det skickas inget i själva programmet förrän man trycker retur. Så att inmatningen består av ett stort L och sen ett radslutstecken då som jag ritar två tecken på det här viset. Och det jag vill göra nu, det är att tänka lite på det där. För att om jag inte gör något mer och sen börjar jobba med ämnet här, jag funkar helt bra. Och sen kommer jag tillbaka hit. Rusar bara förbi. Vad sa du? Rusar bara förbi. Ja, då ser det ut som att den bara rusar förbi. För då läser den ju radslutstecknet. Och eftersom vi säkert lägger in något bra felmeddelande sen om att endast L, S och R är tillåtet, så kommer man att få ett felmeddelande. Så att det vi vill göra är att slänga bort det där avslutstecknet. Och hur kan man göra det? Skriva en getshot. Ja, det är ju lättast. Jag skriver getshot helt enkelt. Och så slänger jag resultatet. Ni ser att jag lägger inte någon variabel, utan jag skriver att jag bara skriver getshot och slängs resultatet bort. Ungefär som att printf faktiskt ger ett resultat, det returnerar ett värde. Printf returnerar antalet tecken som den lyckades skriva ut. Så till exempel i första fallet 5-0 frågetecken tot. Ja, det är 4 tecken. Så printf returnerar 4. Det kan man använda för felkontroll och lite sådana saker. Men i det här fallet så bryr vi oss inte om det. Vi slänger värdet och vi slänger även värdet. En sak som man kanske vill göra här nu, istället för att bara läsa ett tecken, det är att om man har skrivit någonting mer, till exempel L och sen ett blanktecken och sen radslut, eller för den delen litet och sen radslut, ja, då skulle man kanske egentligen vilja slänga bort hela resten av raden. Och det kan vi också göra. Vi kan göra en liten kodsnutt som slänger resten av raden. Och ja, hur kan den se ut då? Jo, vad innebär det att slänga resten av raden? Jo, det är egentligen bara att läsa tills det kommer ett radslut. Och då kan man göra på det här viset. While getchar är skilt från radslutstecken. Alltså, jag läser med getshot i själva loopvillkoret här, det är inget konstigt med det. Då, när man ska kolla loopvillkoret, så läser jag mina tecken, kollar om det är radslut. Och sen har jag skrivit skilt ifrån här, så att så länge som det inte är radslut, så gör den det här gång på gång. Men vad ska den göra i själva loopen? Ja, ingenting. För att allting görs i villkoret, så att då kan man skriva en sån här nullsats, en tomsats, bara ett enda semikolon. Så det där är ett sätt. Alternativt så kan man ju göra en tom loopkropp på det där viset. Det funkar också. Funktion i C i standardbiblioteket som heter. Däremot finns det GetS som hämtar en hel rad och slänger radslutstecknet. Och sen finns FGetS som hämtar en hel rad och behåller radslutstecknet. Alltså det läser in radslutstecknet härifrån. Men i sträng variabeln så kommer den att lägga in radslutstecknet.
kommer att se det lite senare. Något annat? Då är det dags att börja kolla på litet, stort eller rätt. Och då är det lättaste att ha if-satser här. If svar är lika med en. Ja, då var det så att talet som datorn gissade på var för litet. Och då ska vi göra som så att mingränsen, det minsta värdet som det rätta talet kan vara, ja, det är gissningen plus ett. Så låt oss helt enkelt säga då att min är lika med gissning plus ett. Det där är ju olika, man kan ställa in det på olika sätt. Jobbar man i, om man räknar antal tecken, liksom kolumner. I Visual Studio så är standarden, defaultet är 4 varje gång man trycker på tab. Följer inte det där då? Ja, du menar det här? Ja, exakt. Ja, vi är inne i loopkroppen. Så att det där fortsätter där. Och sen blir det ett steg till. Och räknar man totalt och så att om det här börjar i vänster så har vi liksom ett steg där. Vi har 2 indenteringssteg där. Och här har vi 3 indenteringssteg. Om det nu är 4 eller 8 eller 2 eller hur många man nu vill ha. Ja, om svar är lika med stora L så är gissning plus 1 eller via minnet. Vad händer då om jag glömde liksom det där och bara trycker det där? Det vill säga, jag trycker bara L så att det blir ett litet L. Det går inget bra, tror jag. Nej, då går det ju inget bra för att den kollar ju om svaret är stora L. Så vill vi kolla om det är lilla L också. Ja, då får vi lägga till det. Så vi får göra för att det ska funka då, så får vi säga att ja, om svaret är stora L eller om svaret är lika med lilla L. I så fall ska vi. Ja. Sen så vill vi kolla om det är S som är svaret, att det var för stort. Och visserligen skulle jag nu kunna skriva if bla bla bla. För att man behöver egentligen inte något else där. För att om det är stora S så då kan det inte ha varit lilla. Eller om det är S så kan det inte ha varit L. Men det jag vill göra nu är en sån här grej att om svaret är L så gör vi någonting. Else if svaret är S. Else if svaret är R. Så att jag sen här nere kan komma till en else när det inte var någonting av dessa. Svaret är varken L, S eller R. För då vill jag skriva ut ett felmeddelande. Någonting i stil med clown så där kan man inte skriva. Eller någonting lite mindre spridigt. Så därför använder jag else if hela vägen. Och ja, då är det bara att kolla. Om svar är lika med stora S eller svar är lika med lilla S på det här viset. Ja, vad ska vi göra då för något? Gissningen var för stor. Max blir gissning minus 1. Ja, precis. Då flyttar vi in maxvärdet så långt som vi kan. Nämligen gissning minus 1. För gissningen var ju för stor. Så nya maxvärdet måste vara mindre. Else if rätt. Om svar är lika med R eller svar är lika med lilla. Och
Du vill ju egentligen avbryta alltihopa. Så att det jag gör här är att jag anropar break. Jag är inte säker på att det här är det snyggaste sättet att göra det. Men break är en sats som hoppar ur loopen som de befinner sig. Så att om vi säger att själva loopen tar slut där, ja, då hoppar det ut och kommer till slutet. Och om vi hanterar det innan vi hanterar det, så kan vi ju skriva ut den här utskriften, printf, jag vann. Precis. Men då kan man tolka det som så här, att då har ju användaren fuskat på något vis. Eller skrivit fel själv, så att då kanske datorn vinner då också. Men det är riktigt. Antingen att användaren skriver R, att det var rätt. Eller att vi har kommit in och passerat. I annat fall, else här, då var det varken L, S eller R. Och då kan man då skriva någonting i stil med skriv L, S eller R. Som lite information. Ja. Det är väl egentligen hela programmet, förutom att det ska stå return 0 på slutet och sen den avslutande kladden för hela mejlfunktionen. Okej. Okay. En sak som man kan notera här, det var kanske att det är ganska mycket att skriva för att kolla LSSRA. Och då finns det en annan konstruktion istället för if för att göra val som i en del fall blir enklare och trevligare att jobba med. Och det är switch-konstruktion. Så switch betyder ju växel på engelska, telefonväxel eller järnvägsspårsväxel. Så att det vi kan göra är att ta hela det här if-else-paketet och skriva det på ett annat sätt. Alternativt. Då skriver man på switch och sen den variabel som man tittar på. Här är ju variabeln svar som vi intresserar. Och sen blir det en sån där startklammer för de värden som man sen ska jämföra med ska man rada upp här innanför klamrar. Och ja, de värden vi tittar på är ju stora L, lilla L, stora S, lilla S och så vidare. Så då får man skriva så här, case, stora L, cool, alltså fallet att det är stora L. Och nu kan man tyvärr inte skriva komma lilla L, det hade varit smidigt, utan man får skriva case en gång till på det här viset. Cool. Och vad är det man ska göra om det är fallet att det är stora L eller lilla L? Jo, min är lika med gissning plus ett. Och sen behöver vi använda den där break-satsen även här för att säga att nu är vi klara med det fallet. Ni kommer ihåg att hade man break i en loop så hoppar det till efter loopen. Break i en switch-sats, ja, det kan man se som att man
hoppar till slutet av switchsatsen. Eller ja, man avslutar switchsatsen. För att egentligen är det så att när man har case L, stora L och case lilla L, så är det stora L, ja då kommer man dit och sen kör den hela vägen tills det kommer en break. Då hoppar den. Så att för stora L så kommer den att köra förbi case lilla L, göra det här och sen hoppar den. Så att jag skulle kunna skriva en massa olika satser här för att göra olika saker. Och om vi sedan tittar på S, ja, vill man så kan man skriva på det här viset istället. Case stora S, kolon, case lilla S, kolon. Om man vill rada upp dem på samma rad. För att C som vanligt är ju case insensitive, alltså bryr sig, eller vad säger case insensitive, det är ju helt fel. Man kan skriva i fritt format, det vill säga att man kan stoppa in rader lite hur man vill. Utom just för de här brädgårdsgrejerna, de är lite speciella. Ja, om det var S så var det max vi skulle ändra på. Det skulle bli gissning minus 1. Och sen case R kolon case lilla R. Och nu får vi lite problem här. Vad ska vi göra här? För här använder jag break för att hoppa ur loopen. Men vad händer om jag skriver break här? Ja, då hoppar jag inte ur loopen utan jag hoppar hit. Och jag kommer att vara kvar inne i själva loopen. Så vad ska man göra istället? Rätt sätt kanske att göra om det här då och sätta någon sorts variabel som heter klar. Så att så länge som det där är sant och vi inte är klara. Men jag ska visa en sak nu som ni egentligen för det mesta bör undvika och det är go-to-satsen. Go-to efter loopen kan vi kalla. Och vad då go-to efter loopen? Jo, då gör man så här att man skriver det vi kallar en label eller programlägesetikett. Efter loopen, kolon på det här viset. Det är alltså ett namn bara och sen ett kolon. Då betyder go to att vi hoppar dit. Kör vi bara. Det funkar, det kommer att göra att man hoppar ur loopen och hamnar där. Men, är det bra att göra så? Man brukar ju rekommendera att man undviker hoppen. Just för att det bryter de här strukturprimitiven. Om jag har en loop, ja, egentligen så är det ju smidigt att kunna läsa här. Ja, så länge som det där gäller. Så kommer jag att köra den. Nu har jag förstört det redan med mitt break här. Här hoppar jag ur mitt i alltihopa. Och det gör att det blir lite besvärligare att läsa och tolka det här programmet. För att det är ju inte sant att jag kommer att göra loopen så länge som min är mindre än eller lika med max. Utan jag kommer att göra loopen så länge som min är mindre än lika med max. Och en helt annan sak, nämligen användaren har gissat. Eller användaren har sagt att datorn har gissat rätt. Och då blir det svårare att förstå. Så att använda break för att hoppa ur en loop på det här viset ska vi nog sätta ett litet frågetecken. Och även att använda go to för att hoppa ur en loop. Det sätter vi också ett litet frågetecken. Vi vill försöka undvika. Ser ni något fel så här ut? Ja, i case S har vi missat break. Just det. Vi har glömt att skriva break där. Och det får, vad får det för effekt? Att om vi kör case R och stopp. Om vi har matat in S, att talet var för stort, så kör vi max lika med gissning minus 1. Och sen kör vi vidare och gör go to efter loopen. Så att vi får inte glömma att det ska stå break här.
Så. Och egentligen så borde de, när de hittade på språket, säga ha använt någonting annat istället för break för att avsluta ett case på det här viset. Det känns som att det är olika saker på en loop och att vara klar med ett fall och en switch-sats. Men nu är det så att det är samma ord som används, samma loop. Så då får vi nöja oss med det. Sen... om det inte är någon av de andra, ja, då vill vi göra den här else, sista else-grenen här. Och i switch-satsen så kan man också ha en sista else-gren som körs och ingen av de andra stämmer. Och då ska man skriva default colon. Default betyder ju standardvärde ungefär, standardfallet. Och kom ihåg nu att kolla er stavning här. Om ni stavar fel till default, då kommer det att räknas som en sån här vanlig label. Och då kommer vi inte att köra det här om ingen av de andra stämmer. Så kolla att ni stavar D-E-F-A-U-L-T. Ja, default var ju att skriva ut det där lilla felmeddelandet, printf. Skriv L, S eller R. Och här behövs det egentligen ingen break. För att nu är vi ju på slutet här och kommer att hoppa ur i alla fall. Men bara för att det ska vara likadant överallt så sätter vi ett break även efter den här sista. Det måste vara det man kallar integervariabler, det vill säga antingen vanliga int eller lång int och ansvarig här eller char. Det här var ju en char. Så att det funkar inte med strängvariabler. Om man till exempel matar in för litet, att det ska jämföra med hela strängen för litet. Och man bör undvika även flyttalsvariabler. Just eftersom flyttal inte alltid går att lagra exakt. Här jämför det att det är exakt lika med L. Det är ju inte så konstigt med ett tal. Men ni vet att flyttal, till exempel 5,1, går inte att lagra exakt som ett flyttal. Vilket kan kännas lite förvirrande. Men det är ungefär som att en tredjedel inte kan lagras exakt med enligt många vanliga decimala siffror. Så att man bör undvika flyttal också. Det är möjligt att det faktiskt funkar att skriva en flyttalsvariabel där. Jag ska inte lova att både säga att det gör det eller att det inte gör det, men man bör ha det. Så att heltal och teckenvariabeln funkar. Okej. Skulle det funka om man hade kört någon enumvariabel? Ja, det är enum som vi kommer att se sen. Det är egentligen bara ett sätt att sätta namn på heltal. Så att man kan jobba med talet, om man till exempel representerar kortfärger så kan man jobba med, inte klöver, med klover i alla fall och spader istället för kalla med 1, 2 och 3 och så vidare. Ja, då har vi sett lite grann om, eller ganska mycket om switch-satsen. Och jag vet inte, tycker ni att det blev tydligare kod av det där? Man får ju, när man sitter och väljer mellan en massa if eller en switch, så får man ju bestämma sig för vad är tydligast i just det här fallet. Okej. Okay. Vad är poängen att man måste skriva break? Varför åker ni igenom hela switch-satsen? Det är ju bara för att man ska kunna rada upp flera stycken efter varandra på det här viset. Om jag går till L, ja, då är det ju så att den kör ända tills det kommer en break.
så att både lilla L och stora L funkar. Det kunde kanske varit bättre om de som gjorde språket då hade sagt att man kan rada upp flera med komma emellan och sånt och att den sen bara går till nästa case. Det hade kanske varit enklare att göra så. Men det är då ett utmärkt tillfälle att göra fel på. Det finns en del sådana. Okej? Okay? Så, nästa sak vi ska titta på är att vi ska fortfarande jobba lite med loopar. Men vi ska göra ett program nu som översätter text till tal. Ni vet att om man matar in 725 till exempel och sen läser med scanf, då gör scanf egentligen två saker. Dels läser den de här tre tecknen, en 7, 2, 5. Och sen konverterar den det till ett internformat, för inne i datorn förlagras det där som en massa bitar. Inte som siffran 7, siffran 2, siffran 5 eller tecknet 7, 2, 5 och så vidare. Och då ska vi göra ett program som, givet att man skriver in en rad och sen trycker på retur, så ska programmet svara att talet var 725. Det känns ju som ett väldigt lätt program det här att bara eka samma sak, men vi ska göra den där konverteringen till heltalstyp från tecken. Och för att göra det ännu lite roligare så ska vi skippa alla tecken som inte är siffror. Så skriver man x, x, 7, y, z, hej, utropstecken, 2, blaha, 5. Ja, då ska den skippa allt utom 7, 2 och 5. Och även här då ska den säga att talet är 725. Men det gör vi efter rasten.